Idag, kära vänner, är det då dags för ett litet experiment. För att för ett tag sedan så då gick jag då in på Dollar Store och helt enkelt köpte en hårtrimmer, hela kittet, för 110 kronor. Och alltså, jag är så här väldigt nyfiken, hur bra är egentligen en så här billigt kit? Kan man till exempel göra skin fade med? Och nu är det så här att jag är fullkomligt värdelös som frisör, så jag tänker att idag ska vi då helt enkelt ta med det här billiga kittet till en professionell barberare och helt enkelt ta reda på, kan man klippa till exempel en skin fade, som är bland den absolut svåraste att klippa, med ett billigt klippkit. Vi är då här på Bearded Lady i Norrköping och Maestro Josef, är det bra? Det är bra, själv. Jag måste bara fråga, det är bara bra. Jag måste bara fråga, hur många år har du jobbat som frisör? Ja, det kan man säga nästan 18-19. 18-19 år. Okej, du ska ju då klippa mig idag, men vi har en liten utmaning till dig. Ja. Du ska inte klippa mig. Du får inte använda dina professionella maskiner, utan du får bara använda här har jag då köpt ett helt kit från Dollar Store, 100. Det är så roligt, Maestro. Alltså jag tänker så här, att klippa en snygg frisyr, det är ingen utmaning för dig. Du har ju jobbat i 18 år och tänker jag att nu ska du klippa mig. Men absolut billigaste, allting 110 kronor. Vad ska jag göra med de här manna? Jag går inte att klippa en katt eller någonting med de här. Och jag tänker att jag vill ha skin fade också. Lycka till mig. Ska vi ta och kolla vad som finns inne till? Det kan vi. Jag vill inte. Men Josef, 110 kronor. Och då får vi då med oss en trimmer. Du ser, den har den där spaken som man måste ha när man ska fejda, va? Ja. Eller? Ja. Om det funkar. Om den funkar, ja. Sen har vi sax, kam och lite munstycken och typ olja för att göra rent den. Ingen nackmaskin, ingenting. Hur ska jag fixa det här? Skinfake kanske blir svårt om det inte går, men vi gör så kort det går. Du gör det bästa du kan med maskinen helt enkelt. Alltså, du är så sjuk, Maestro. Okej. Okay. Den har kabel i alla fall, det är bra om man slipper. Ja, det finns. Ja, instruktionsmanual. Den kanske är jättebra, vem vet? Ja, precis. Kan garantera till dig. Den ser inte så dålig ut, eller ser den ut som den kostar 110 kronor? Mm, den ser ut som kostar 25 kronor. Jag har då sparat ut mitt hår nu i över en månad bara för dig, Maestro. Så ska vi se här då. Får jag känna lite på den? Är den plastig? Det ser jag. Alltså, den är lite tung. Alltså, vi som har köpt väldigt mycket saker här från Wish och det. Alltså, här, kolla då. Jag tar gärna. Kolla här, känn. Känn en gång. Den är schmäck. Alltså, den är ju, schmäck säger hon, men jag tycker den är tung. Det är riktigt tungt, ja. Ska vi kolla hur den går? Vågar du lägga den upp? Nej, knappt, det kanske exploderar. Nu? Ja, den funkar. Men vänta, skär den ner. Nej! Vänta, vi måste bara ta en close-up på den här. Alltså seriöst, om vi tar och zoomar in lite här. Kolla, ser ni att hela klippaggregatet är snett? Okay. Alltså herregud! När jag måste ta fram skruvmejseln för att börja laga maskinen innan vi kört. Alltså då är det illa. Alltså det där på riktigt jättesne om man kollar. Är det rakare? Förhoppningsvis bättre. Kanske. Alltså, för en dyr maskin så hade du aldrig behövt göra det. Den hade varit bra från början. Men vi har inte en jättebra start. Så. Det här ska bli spännande. Nu det kommer bli fantastisk maskin. Nu är jag nervös alltså. Får jag använda en kam också? Eller det här? Ja, du fick du ska. Nej, just det här kommer. Vi måste kolla vad som finns i den här lilla lådan här. Ja, här har du alla munstycken. De känns mega. Åh, kolla en sax till och med, Maestro. Va? Vi har en kam, vi har en sax och lite munstycken. Plastigare munstycken har jag aldrig varit med om tidigare alltså. Kolla, ser nästan ut som en präst. Ja. Okej då, då är vi redo att köra igång då. Ja. Vi får se om det här... Oh nej! Den låter inte bra. Den låter väldigt mörk. Kommer den att slita med halva mitt huvud?
snyggt. Eller inte snyggt, men jag hoppas inte. Funkar den? Den låter väldigt trött. Det låter ungefär som jag gör ungefär så här fredagkväll efter en hård arbetsvecka ungefär. Traktor. Ja, så än så länge jag tycker inte så här, det, alltså, det gör ju inte ont och den låter väldigt trött, men den orkar ju verkligen klippa. Jag känner inte att den liksom sliter ut några hårstrån i alla fall. Och om man tänker att allting kostade 110 kronor, det var ju med hela kittet liksom. Så undrar vad maskinen kostar egentligen, bara maskinen. Det måste ju vara ännu billigare. Shit, vad trött den låter. Man hör verkligen maskinen kämpar alltså så här. Man måste gå efter den här linjen 10 gånger. Den börjar dra lite hårstrån nu. Jasså? Ja. Den börjar bli trött. Ja. Jag tror den har fått dåligt med batteri. Nej. Vad är dina förhoppningar då, maestro? Tror du att du kommer få ihop en bra frisyr? Inte skin fade i alla fall. Nej, skin fade blir nog svårt eftersom man måste ha någon som går närmare, men en fade? Jag kan garantera en fint i alla fall. En fin fade? Får du till det? Ja. Vad tycker du, Darren? Mm. Det blir fint. Det blir fint. Du kommer älska dina andra maskiner sen när du går tillbaka till dina vanliga maskiner. Mannen. Okej, ska vi gå på munstycke nu? Det här är 3 milli. 3 millimeters munstycke? Ja. Ja. Vi får se. Om den är på plats. Nej, det går inte. Det går inte? Vad är det som händer då? Det klipper inte som det ska. Alltså jag kan ju säga, jag är ju inte förvånad. Det går inte att ta någonting. Ingenting. Han tar inget sånt. Nej. Vi har kört nu i kanske 5 minuter. Ah, någonting är fel på maskinen. Alltså. Den börjar dra hår nu. Den klipper inte längre. Den epilerar hår. Men den kan absolut inte. Han är trött. Seriöst, Doris. Lyssna här. Lyssna på maskinen. Han är trött alltså. Det går inte. Nej, han bara drar hår nu också. Du börjar dra hår då? Ja. Ingenting. Nej, inget ännu. Alltså. Nej. Kan vi konstatera att det var inget att ha om men du vill ha fade? Ja, vänta lite. Nu har det gått till den gränsen att jag måste ta och bryta. Maskinen, alltså den har gått ifrån att klippa till en början. Nu han bara drar hår alltså. Han bara står och verkligen rycker håret ur. Jag kommer bli flintskallig på riktigt alltså. Och maestro, alltså det här har ju ingenting med dig att göra. Du är världens duktigaste frisör, men maskinen, det räcker inte. Det går inte. Okej, okay, vi testar saxen om du vill. Ska vi testa saxen lite? Okej, vi går vidare. Vi liksom försöker rädda vad som räddas kan. Kämpa lite mer med saxen. Fan. Nej, gud vad ber det var. När frisören säger fan. Det är bra. Nej men gud. Okej, vi testar. Ska vi testa? Okej. Klipper den i alla fall? Jag känner ingen. Känner du? Nej. Ja, jag tror som så här maestro. Att, den där drar också. Den klipper inte, den mer bara drar håret. Och jag tror som så här, kära vänner, att den här trimmern kanske funkar jättebra om man kanske ska klippa sin hund eller katt. Inte ens det. Kolla! Alltså det här är ingenting vi kan rekommendera. Det var billigt pris, 110 kronor. Skulle du rekommendera det till någon? Absolut inte. Absolut inte. Men vi tänker som så här, nu får du ta dina vanliga maskiner. Och så ska vi se vad du kan åstadkomma då istället. Oh, hör du skillnaden? Shit! Den här låter pigg i alla fall!
Han har aldrig älskat sina maskiner som han älskar dem nu. Alltså vilken skillnad det var. Vad tycker du då? Jättefint. Alltid alltså, fint när man så här ska det se ut, kära vänner. Stor shoutout Beard Lady i Norrköping och Linköping. Alltså shit, jag är nöjd. Men tyvärr kan vi konstatera som så här att en maskin för 110 kronor. Jag hade nästan hoppats att den ärligt talat skulle hålla, för det hade varit väldigt, väldigt roligt. Nu var det ju inte ditt fel, maestro. Det var maskinen som helt enkelt inte klarade av det. Jag vet att du hade klarat av att göra det, men så här är det helt enkelt. Men nu har vi då testat en maskin för 110 kronor på Dollar Store. Och är det någonting vi kan rekommendera? Absolut inte. Absolut inte. Men ändå. Nice cut fade. Jag är riktigt, riktigt nöjd. Den där åker i papperskorgen. Men du kan rekommendera att leka med det här. Det ja, men det kan... Ja, absolut. Det kanske funkar som sänke när man ska fiska eller någonting. Ja. Stort tack för att ni kollar. Stort shoutout till Maestro här. Vi hörs helt enkelt i nästa video.